När fotografen Chen Man växte upp i Peking hade hennes föräldrar helt andra planer för sin dotter. My generation is a single child generation, so when they find out I have a talent about, you know, art like painter, so they give me a lot of professional training for kids, you know, as a painter. So I paint a lot. Men efter många fina konstskolor valde hon ändå kameran som sitt uttrycksmedel. Because I want communication with different people. Be a painter, you have to do it inside the home by yourself. So it's kind of boring to a young girl. Utbildad i grafisk design började hon kombinera sina hårt retuscherade foton med måleri. Något som rörde om både bland fotografer och konstnärer. Artists don't think I belong to an artist. And photographer do not think I belong to a photographer. So I'm between like alien. Hon berättar att i takt med att många i Kina får bättre ekonomi så tar mode och skönhetsideal en allt större plats. The people don't want, they want to be perfect in China. Big eyes and perfect white skin, yeah. Mm. Yeah. Här är ett prisbelönat omslag till Harper's Bazaar med en perfekt retuscherad kinesisk skönhet. Men när det brittiska modemagasinet ID bad henne göra omslag till deras tidning så gjorde hon precis tvärtom. Valde skolflickor som modeller som ofiltrerat fick se ut som de faktiskt gör, med fräknar och allt.